mål är väl som alltid har varit att vilja bli bättre. Så det är väl det som är mitt mål hela tiden, att kunna förbättras. För det finns ju alltid saker att utveckla. Man drivs ju, man vill liksom framåt hela tiden. Så. Det blir bara liksom mer och mer för att ta det steg uppåt hela tiden. Men det är så, man måste tycka att det är kul, och det är sjukt kul. Så uppåt förra gången. Klara flera varv och så. Det är lätt att man glömmer bort varför man håller på ibland. Så känns det som allting bara, det blir som för mycket liksom. Det blir som ett jobb. Man blir nästan lite less. Men när man väl då har slitit och kom ut och få köra, så kommer man liksom ihåg varför man håller på.